Min bakgrund, det är många fysiker där. Jag började som fysiker. Jag utbildade mig i teknisk fysik på Chalmers. Men kom så småningom att välja att disputera på en industriprocess. Och den process jag disputerade på, det var hydrering av vegetabiliska oljor vid Karlssons oljefabrik. Jag gjorde matematiska modeller av den här processen. Så jag såg de råvaror som sen blev det margarin som många av er någon gång haft på ett bord. Och jag lovar att efter den tiden så slutade jag äta margarin. Och det är jag ganska glad för. Jag jobbade sen, kom sen att komma ut i industrin och jobbade som företagsledare. Det sista företaget som jag var chef för hette Incentive. Det är säkert några av er som ni är så pass gamla sen har hört talas om det. Det var ett konglomerat som gamle Marcus Wallberg startade med ett 30-tal medelstora företag. Och det där var ett väldigt intressant jobb som jag tyvärr fick avbryta efter 3 år därför jag drabbades av en väldigt besvärlig cancersjukdom. Dick har ju tidigare pratat om cancer. Och det var så pass, jag fick så pass allvarliga biverkningar efter den där sjukdomen så att jag avbröt min karriär och började jobba med andra saker. Jag har skrivit lite böcker och jag har med mitt gamla vetenskapliga intresse börjat förkovra mitt antal vetenskaper som intresserar mig. Och en av dem är den medicinska vetenskapen, vilket ligger nära till hands när man får en allvarlig sjukdom. Och en sak som jag gjorde, det var att jag fick en förfrågan från några vänner i näringslivet om inte jag kunde sitta som näringslivets representant i cancerfonden. Och det tyckte jag lät ju väldigt intressant, så jag engagerade mig där. Och där blev Dick och jag bekanta, för Dick satt redan i cancerfondens styrelse när jag valdes in där. Jag kom sen att bli vice ordförande i cancerfonden, det var under Arne Ljungqvist tid. Så att självklart har cancer och den medicinska vetenskapen kommit att intressera mig. Under den tiden var jag inte bara ledamot av styrelsen. Jag satt faktiskt i forskningsnämnden i 6 år också. Och det jag skulle vilja, hela det här medicinska området som drar enormt mycket resurser och som vi satsar väldigt mycket forskningspengar på. Cancerområdet 1, det kanske ännu större området är hjärt-kärlforskningen. Och jag har med åren blivit allt mer pessimistisk därför att trots dessa enorma satsningar så skulle jag vilja säga det att den medicinska forskningen har faktiskt misslyckats. Därför det enda måttet egentligen på framgång, det vore ju att vi blev mindre sjuka. Men det blir vi ju inte. Idag, för bara några, ja, det är väl ett halvår sedan som Världshälsoorganisationen kom med statistik som visar att ungefär 2,1 miljarder människor på jorden har början till metabol sjuklighet i form av övervikt. Och vi vet att det utvecklas sen så småningom vidare och blir diabetes. Det blir cancer, det blir Alzheimer, det blir hjärntäppta kärl, proppar, hjärtinfarkt, hjärnblödningar. Det är vår tids sjukdomar. Vi har till idag åtminstone klarat att bekämpa infektionssjukdomarna. Nu börjar det ju bli tveksamt om vi ens kommer att klara det framöver. Vi får hoppas att det händer saker på forskningsområdet så att vi slipper få tillbaka dem. Men jag har då frågat mig, varför satsas det så lite på prevention på det här området? Och Dick var inne på det, du tog upp prevention och terapi. Och jag har några upplevelser när det gäller det här med prevention. En var när jag satt som vice ordförande i cancerfonden. Vi fyllde 50 år, det är väl 15 år sedan och sånt där nu. Och vi hade tillsatt, Arne Ljungqvist hade tillsatt en liten arbetsgrupp och vi skulle diskutera vad skulle vi ha för aktiviteter runt det här. Och då, precis som Dick nämnde, vi hade då i 50 år ägnat oss åt rökning. Och det är ett område där man kan säga att preventionen har varit så framgångsrik som den kan vara. Det är ju faktiskt så att det är väldigt många människor som man har fått att sluta röka. Så där finns det inte mycket att säga. Men
Då sa vi oss i den här arbetsgruppen, det kan ju alla. Alla vet att det är farligt att röka. Så de som röker, de utsätts för den här risken frivilligt. Och det är ju inte bara risk för cancer, utan en stor del av de övriga metabola sjukdomarna är ju faktiskt också betingade av rökning. Så vi sa oss, en annan faktor som är ju intressant, det är ju kosten. Och så sa vi till forskning, ordförande i forskningsnämnden, kan inte du gå till dina kollegor i nämnden och ta fram ett underlag så vi kan gå ut med råd till människor vad de ska äta för att inte få cancer. Och efter 3 veckor kom han tillbaka. Det var Kjell Nilsson som du kanske du kommer ihåg som ordförande. Han kom tillbaka och sa nej, jag avråder från det här. Herregud, det har ju varit så mycket kostråd i sving och så vidare, vad man ska äta och inte äta. Nej, så det finns inte tillräckligt mycket forskning på det området. Och det var för mig en väckarklocka. Alltså man beforskar alltså inte det man borde börja med att beforska. Det har man lagt åt sidan. Och då kommer jag till svaret på varför är det på det sättet? Jo, jag tror att ett av de allvarligaste problemen inom forskningsvärlden, det är den ekonomiska utvecklingen vi har i vårt moderna samhälle. När den moderna forskningen tog fart efter upplysningstiden som berördes här tidigare, så var forskning någonting som forskare ägnade sig åt. Och det fanns inte starka samband med väldigt stora ekonomiska eller ens politiska intressen, utan det var forskning för vetgirighetens skull. Och då var forskningen förhållandevis fri. I vår tid så påverkar väldigt mycket forskningsresultat oerhört stora ekonomiska intressen. Och när det blir så, och det påverkar även väldigt stora politiska intressen, politisk prestige av olika slag, men framförallt ekonomiska intressen. Och när det blir så, så tenderar den här enorma styrkan i de ekonomiska krafterna att snedvrida forskningen helt enkelt, så att den blir felprioriterad. Och låt mig ta då ett exempel från när det gäller livsmedel. 1911 så tog Procter & Gamble fram egentligen det som var det första margarinet. Nu kommer jag tillbaka till margarin, som heter Crisco. Och det var alltså en vegetabiliska oljor som man hydrerade. Man utsatte dem för en industriprocess och fick dem att reagera med väte så att dubbelbindningarna bröts upp, och så blev de mer fasta så att man kunde använda dem som ett bordsfett helt enkelt, eller man skulle steka i dem istället för att använda en flytande olja. Och det här visade sig ganska snart ge negativa hälsoproblem. Men det innebar inte att man omprövade det, utan då började man försöka bevisa att det som var, att smör var mycket farligare än det här margarinet. Och det uppstod hypoteser där man sa att åderförkalkningen, det som förkalkar åderna är ju kolesterolpartiklar. Alltså måste kolesterol vara boven i dramat. Och så fick vi den här kolesterolhypotesen som har legat som en våt filt över forskningen på livsmedelsområdet under större delen av 1900-talet. Och det fanns då ett väldigt starkt kommersiellt intresse i livsmedelsindustrin av att svartmåla smör och kunna få ut sitt margarin. Varför hade man intresse av det? Jo, därför att margarin är så otroligt mycket billigare att tillverka än smör. För smör förutsätter att man ska ha djurhållning, och det är komplicerat och det är krångligt och det blir dyrt. Att däremot ta billiga vegetabiliska oljor, köra dem i stora volymer genom fabriker och sen ut, och man tillsätter smakämnen och lite färgen och så där, så det ser aptitligt ut. Det är oerhört mycket billigare. Och livsmedelsindustrin är ju, de försöker optimera sin verksamhet. De vill basera sin produktion på billiga råvaror. Och på 1900-talet så fick ju då livsmedelsindustrin hjälp av en av Amerikas absolut främsta forskare på det här området, som heter Ansel Case. Han var Amerikas ledande auktoritet på nutrition efter kriget.
Och det berodde på att han hade hjälpt till att ta fram de här kostransonerna som amerikanska soldater hade med sig i sin packning under kriget. Som var då kompakta och bra. Och det var säkert ett bra jobb, men det gjorde att han blev en hjälte, han blev en stor auktoritet. Så den amerikanska regeringen så småningom tillsatte, jo, och innan jag säger det, så han kom att bli nära allierad med livsmedelsindustrin och hjälpte dem att försöka bevisa att kolesterolrik kost var betydligt hälsovårdligare än deras halvsyntetiska margariner. Och han gjorde någonting som hette Seven Country Study, som var rent forskningsfusk. För han gick ut med, han hade den här hypotesen bakut, så gick han ut med idén att nu ska vi se vad det finns för samband mellan hög kolesterolkonsumtion hos människorna och åderförkalkning och hjärt-kärlsjukdomar. Och han studerade då ett antal länder och det stämde inte alls. Det fanns ingen korrelation överhuvudtaget. Men vad han då gjorde, då valde han ut 7 länder där det fanns en perfekt korrelation och så tog han bort resten av materialet. Och så publicerades detta. Och därmed så blev den här, fick den här kolesterolhypotesen någon sorts vetenskaplig legitimitet. Och sen med utgångspunkt från det så startades det projekt efter projekt. Case kom sen att anlitas som expert av en regeringskommission i USA. Där målet var att man skulle ta fram kostrekommendationer för amerikanska folket. Och utgångspunkten när man tillsatte den kommissionen, det var egentligen hur man skulle få fram billig mat till fattiga människor i USA. Och hur man skulle kunna gynna det amerikanska spannmålsjordbruket. Och det ledde så småningom till att man utnyttjade den här hypotesen. Trots att det fanns massor med forskning som visade att den inte stämde. Och inte bara då när det här skedde på 70-talet, utan det finns forskning från 20- och 30-talet som visar på naturfolk som har levt på extremt kolesterolrik kost och som inte haft några hjärt-kärlsjukdomar överhuvudtaget att tala om. Och som haft väldigt lite cancer, som eskimoer, masajer och andra. Det fanns en forskare på 30-talet som hette Weston Price. Han var egentligen tandläkare och forskade runt tänder. För han hade, det som hade slagit honom var att de naturfolk som fanns kvar, de finns nästan inte kvar längre då. De hade perfekta tänder, vilket var ytterst märkligt. Hur kunde de ha det? De levde där ute i bushen. Så han började studera med olika naturfolken och vad de åt. Och han såg också att de hade betydligt mindre missbildningar på sitt kranium än vad människorna i industrisamhället hade. Tänderna satt i perfekta rader, de hade inte karies. Men sen konstaterade han också att de hade inte de andra folksjukdomarna. Så att kunskapen fanns, men den sopas under mattan. Det fanns forskare som när den här kommissionen arbetade varnade och sa att Case påståenden om de här sambanden är fel. Det som är huvudorsaken till åderförkalkningen är socker och lättförbrända kolhydrater. Men det brydde man sig inte om, utan man fortsatte i de här hjulspåren. Och riktlinjerna kom ut då 1977 och tittar man på förekomsten av övervikt, diabetes, Alzheimer, alla de metabola sjukdomarna, så ser man 1980 i USA hur kurvan bara vänder rakt upp så här. Och på den vägen är det. Sen har, och vi pratade om cancer tidigare. Cancer är ju på sitt sätt en metabol sjukdom. Den moderna cancerforskningen visar att det handlar ju inte bara om DNA i cellkärnorna, utan det handlar om skador på mitokondrierna som är den metabola processen i cellerna. Så att det är ganska komplicerade samband. Men det finns alltså bevisligen ett starkt samband mellan metabol sjuklighet och den ökande cancerförekomsten. Sen har cancerforskningen lyckats, kan man säga, hålla människor vid liv längre. För kemoterapi och sådana saker handlar ju väldigt mycket, i väldigt stor utsträckning, om att man inte alltid lyckas bota, men man förlänger livstiden. Och då får man en bättre överlevnad i statistiken. Men man har inte löst problemet. Det grundläggande problemet är varför människor får cancer, varför de får diabetes och så vidare.
Och här menar jag, här skulle det behövas läggas ner massor med forskningsprojekt som är helt fel inriktade. Jag var här om dagen och lyssnade på en presentation av en ny stor studie, den så kallade Skapis-studien, där man ska studera 30 000 svenskar vid olika universitet. Och när jag tittar på det program de hade så var det ytterst traditionellt. Man skulle mäta kolesterolvärden och allt det här. Och sen så, jag har då kritiserat Hjärt-Lungfonden som är huvudman för det där, för att man inte tillräckligt mycket har beforskat samband mellan kost och hjärt-kärlsjuklighet. Och jag blev tillbakavisad. Jag skrev en motion, för jag var huvudman nämligen i Hjärt-Lungfonden. Jag skrev en motion till huvudmannamötet om att man borde starta sån forskning. Och den slogs ner, den avvisades med motivet att en sån forskningsinriktning skulle skada fondens anseende. Sen fick jag sparken som huvudman. Så att här har vi ett område där man skulle behöva ompröva massor med forskning. Att det inte blir gjort, det beror på att det är så stora ekonomiska intressen bakom. Ja, innan jag har några minuter kvar ska jag ta upp ett annat område som jag har kommit att ägna mig väldigt mycket åt. Jag har ägnat mig åt i snart 40 år, och det är miljöområdet. Där har vi lite samma sak. Att dels är det väldigt mycket politiska intressen investerat i olika miljöproblem som vi har. Och ni har då på förmiddagen innan jag kom hit berört det här med skogsdöden. Jag var i högsta grad inblandad i forskningen om skogsdöden eftersom IVL, där jag var tillförordnad vd under några år, hade ett av de största försurningsprojekten som har drivits i land, där vi takade över ett stort skogsområde för att försöka bevisa sambanden. Redan då fanns det forskning som visade att den hypotes som låg till grund för den forskning vi fick massor med pengar för var fel. Men ingen brydde sig om att lyssna. Därför att det var så mycket politisk prestige investerat i att man till varje pris skulle visa på att de här försurande utsläppen var den stora boven. Vilket de sannolikt inte var. De hade andra skadliga effekter, men kanske inte på skogen. Och då när jag ändå pratar om skogen så kan vi då konstatera att med skogen är allting väldigt bra. Och varför är det väldigt bra med skogen idag? Jo, skogen har inte vuxit så här bra på jättelänge, beroende på att koldioxidhalten har stigit. För koldioxid är ju en av de viktigaste komponenterna i fotosyntesen. Och när koldioxidhalten går upp, då växer det mycket bättre. Det är någonting som man som lekman kan visa hemma i köket. Om man kan sätta upp några små växthus och reglera koldioxidhalten i dem, så ser man att det växer mycket, mycket fortare. Och vad som också händer när koldioxidhalten går upp, det är att växternas blad behöver inte öppna klyvöppningarna så mycket, så då släpper de inte ut så mycket fukt och så blir de mer resistenta mot torka. Och det ser vi idag på jorden, att jorden blir grönare, öknarna krymper, och det är någonting som man knappt fick säga för några år sedan. Men häromdagen så sände faktiskt Sveriges Radios vetenskapsmagasin ett program där man släppte fram några forskare som talar om att det är faktiskt så att det här att öknarna krymper som Anders Wijkman och andra åker runt och predikar, det är lögn, det gör de inte. Eller att öknarna breder ut sig, de krymper istället. Därför det växer mycket bättre. Sen, och hela den här frågan om klimatfrågorna, det berörde jag förra året när jag var här och pratade. Och där är det ju så att hjulspåren är inkörda, det är massor med politisk prestige i det här. Vi får aldrig höra talas om de positiva effekterna av högre koldioxid, utan vi får bara höra om de globala uppvärmande effekterna som ofta överdrivs. Och då kan man ta ett exempel. Om man tittar på, i Amerika bedrivs det massor med forskning på klimatområdet. Men vad har hänt på grund av att politikerna och framförallt president Obama har satsat så enormt mycket prestige? Jo, nu sitter amerikanska myndigheter, vetenskapliga myndigheter, och räknar om historiska temperaturer. Och räknar ner temperaturerna för i världen. För att det ska se ut som om uppvärmningen är mycket större än vad den verkligen är. Det räcker med den uppvärmning vi har. Vi vet att vi har haft en grads uppvärmning under 1900-talet. Det har stått i stort sett stilla de senaste 20 åren.
Och det kan börja igen. Vetenskapsakademin säger det att en enorm osäkerhet om vad det kommer att bli under det här århundradet 1-4 grader. Men de här nyanserna, de försvinner, och det innebär att forskningspengar satsas på helt fel saker. Nu har mina minuter gått. Nu slutar vi där. Tack. Ja, här är säkert många frågor. Så. Ser jag inte det? Eller? Jo, Karl-Erik. Om, jag heter Karl-Erik Magnusson. Om man vill spetsa till det du säger, så skulle man kunna säga att livsmedelsindustrin utsätter hela populationer för fullskaliga experiment utan att ha någon etisk prövning. Ja, visst är det så. Alltså, livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin lever ju i symbios med varandra. Och hela den, man kan säga, grundprincipen på något sätt inom den medicinska vetenskapen när det gäller kost, förhållande till kost, det är att ät vad ni vill och lev som ni vill. Blir ni sjuka, så har läkemedelsindustrin ett kemiskt preparat som vi sätter in och så trycker vi ner symptomen. Och så har man gynnat läkemedelsindustrin också på samma gång. Ja, precis. Och jag kan väl berätta en egen erfarenhet. Jag fick massor med biverkningar, som jag sa, efter min besvärliga cancer. Jag har i 20 års tid fått mängder med mediciner för att tackla de här. Och för ett år sedan drygt så höll jag på att bli kroniskt sjuk i gikt, beroende på sviterna av min tidigare sjukdom. Och då insåg jag att läkemedelsindustrin och läkarna har inte lösningen på mina problem. Så jag började djupstudera naturläkemedel. Och så började jag ersätta det ena receptbelagda preparatet efter det andra. Jag hade 9 stycken som mest. Och idag äter jag inget receptbelagt preparat. Däremot ett antal naturmedel, varav en del av skolmedicinen rubriceras som kvacksalveri. Så att det visar att vetenskapen är så hårt inriktad på att ta fram patenterbara preparat som man kan tjäna pengar på. Och det beror ju på att industriintresset styr den här forskningen. Och jag vill säga, jag vill inte anklaga industrin egentligen, för de följer bara sin egen logik. Ansvaret för att det är så här är politiskt. Det beror på att politiker slår sig till ro med att låta industrin bekosta större delen av forskningen. Och då blir den ju snedvriden av deras ekonomiska intressen. Det är hur lätt som helst att räkna ut. Vad frågar jag? Kan du säga namnet då? Charlotte Erlandsson Albertsson. Trevligt och underhållande föredrag, men jag håller inte med dig. Därför att alla länder, de har ju motsvarande vårt livsmedelsverk. De gör matpyramider och de har väldigt mycket råd hur vi ska lägga upp vår dag, och det är vetenskapligt baserade studier. Och det bedrivs ju väldigt, det prioriteras väldigt mycket studier kring sambandet kost, hälsa. Så att det är inget bortglömt forskningsområde, och det görs både interventionsstudier och epidemiologiska studier där man jämför olika grupper. Och en av de dieter som är liksom står sig, det är ju medelhavskosten. Och det var den som Keynes, som du nämnde, den här amerikanen, han introducerade ju denna diet. Så han har egentligen haft oerhört stor betydelse. Så jag håller inte riktigt med dig i dina slutsatser. Han gjorde det, ja. Och det, ja. Det berodde på att han gjorde en studie, jag kommer inte ihåg vad det var, på cyprioter direkt efter kriget. Då deras kosthållning var långt ifrån den nuvarande medelhavsdieten. Men det kallades för medelhavsdieten. Men det var ändå starten på upp. Det råder trots allt en stor enighet idag om att det han ägnade sig åt i sina Seven Country-studier var rent forskningsfusk. I och med att han exkluderade större delen av det material han hade som inte visar på den här korrelationen.
Men det är väldigt svårt när man läser de här studierna, så det är klart att det framgår att det finns en korrelation, och det är väldigt svårt att som så att säga, man vet ju inte att han har exkluderat, och det är klart att det ledde liksom fram till att han förstod att kosten var betydelsefull, och att just för där var det ju bland annat då medelhavsländerna som hade annorlunda än vi i Norden, än vi i Nederländerna och så där vidare. Så att man, och även om man hade tagit bort länder, det kan jag inte styrka, så var det ju ändå en slutsats som blev korrekt, nämligen att kosten och det man åt kring Medelhavet var viktig, och det står sig vare sig det gäller Alzheimer, diabetes, hjärt-kärlsjukdomar, så är ju medelhavskosten kanske i sin moderna form inte den man åt på Kreta, men den är ju oerhört väl citerad och oerhört upprepad flera gånger. Så att jag håller inte riktigt med dig. Då kan jag ju säga det, att vad kommer det sig då att de kostrekommendationer som amerikanska regeringen utarbetade, som kom 1977, som har lett till starten av den här metabola pandemin som drar fram över världen, den är byggd på de kostrekommendationerna som kom från Ansel Keys. Det är faktiskt så att, och det här sprider sig över hela världen, därför vårt livsmedelsverk och motsvarande myndigheter runt om i andra länder har ju plankat amerikanerna, för de tror att amerikanerna har alltid rätt. Och allt det här bygger på hans hypotes. Och den hypotesen är nu på väg att välta. Men det är självklart att det finns de som har investerat sina karriärer i den här hypotesen, som för död och pina inte vill erkänna att de hela sitt liv haft fel. Det är inte så enkelt, det är det ju. Och gör man mätningar av effekten av att äta smör respektive socker, så höjer sockret blodkolesterolet mer. Och sen till det kan man då konstatera att när man kommer upp i vår ålder, som de flesta av er här är, så är inte ett förhöjt kolesterol farligt alls, utan det är snarare tvärtom. De som har lite högre kolesterol lever längre än de som har lägre. Kan vi diskutera? Monsieur, alltså det här sockret, det är ju det man ska äta lite av även i medelhavskosten, så att ja, men jag har inte motsagt medelhavskosten. Jag har inte motsagt medelhavskosten. Jo, du har liksom sagt, nej, det har jag inte gjort. Jag har sagt att Keys hypotes var fel. Den var byggd på forskningsfusk, och det har ställt till med en otrolig hälsokatastrof som drar fram över hela världen. Vi skiftar ämne något. Vi får fortsätta sen. Och är det bara fler frågor som kommer upp här? Jag har kanske en fråga. Du sa, ja, varför inriktar man sig i forskning inte mer på prevention? Mm. Det finns ju en effekt som är farligare än alla andra, och det är åldrande. Mm. Och det tar ju livet av oss alla förr eller senare. Och det var en artikel i New York Times igår som har, där man pratade om försök med djur för att dämpa åldrandet, stoppa åldrandet. Varför är det inte mer forskning om det? Eller är det tillräckligt mycket forskning om det? Det finns ju en svensk journalist som jag tycker har gjort en berömvärd insats när det gäller det. Han är ju inte forskare. Mm. Men han har däremot, vad han har gjort är att han har åkt världen runt och tittat på de områden i världen där det finns flest hundraåringar. Och så har han försökt hitta minsta gemensam nämnare. Och vad tror ni det minsta gemensamma nämnaren är? De äter lite. Och periodisk fasta är väldigt nyttigt för oss. Det förlänger livet. Tack. Vi avslutar med det. Tackar vår talare igen.